kompisen kan fet glömma att de ska få mat. Eller? Dina barn har en kompis hemma och nu ska ni äta middag. Bjuder ni kompisen till bordet eller ber ni kompisen vänta på rummet? Jag är svensk nu. Vad som är svenskt är frågan, eller? Kompisen kan fet glömma att de ska få mat, eller? Ja, ja, sätt dig i rummet och just stay there. Om man ska följa svensk sed så säger man åt dem att vänta. Mm. Eller i min barndom var det ofta så här, vill du äta? Då sa man nej, jag ska äta hemma. Typ. Mm. För av någon anledning så ville ens föräldrar att man skulle äta hemma. Ah, okay. Ja. Mm-hmm. Och så sa de släcklampan också för el. Man sitter där i mörkret.